inför ditt digitala möte, tänk på hur miljöerna ser ut och ha gärna lite flera miljöer. Till exempel här, en sittmiljö. Det blir en härligt samtal mellan två personer. Det känns lite avslappnat. Och sen kanske även en ståmiljö för att ha det lite mer korrekta samtalet när du talar till folket. Eller varför inte gå lite wild and crazy och ta in en green screen. Här. Nu är det ju bara en jättestor grön vägg. Men vi kommer att visa lite exempel. Du kan stå i din powerpoint. Du kan simma. Du kan åka till Tokyo. 12 februari så berättar vi mer. Vi ses då.